För att få ditt hem mysigt och för att den riktiga julstämningen ska infinna sig behöver du trivsam belysning. Och med ny smart julbelysning behöver du inte tänka på att elförbrukningen ska rusa i höjden. Ett bra tips är att när du inte är hemma använda dig av timer för att både skrämma bort inbrottstjuvar och spara energi. Använd också batteridrivna LED-ljus som inte är brandfarliga. Lämna inte levande ljus obevakade. En god regel är att den som tänt ljusen också släcker dem. Elljusstakar och julgransbelysning ska släckas med strömbrytare eller genom att man drar sladden ur väggen. Inte skruva på glödlamporna. Då kan det bli glapp och en gnista bildas som kan antända brännbart material. Byt gärna ut lampor i ljusstakar och annan belysning till LED, då man minskar energiförbrukningen med i genomsnitt 90%. God jul önskar Claes Olsson.